killar, kan ni hjälpa mig att bära ut det här? Oh shit, vi måste ha trumsetet också. Herregud. Vi packade i min bil. Såg ni den där utanför? Jag tappade en skridsko. Bra jobbat killar. Var är allt nu då? Okej, varsågoda. Tjena mors, alla loppisdiggare. Ann Söderlund heter jag och nu går startskottet för Expressen.se:s nya stora programsatsning, nämligen Loppisjakten. Som i samarbete med lilla fina Childhood här och loppi.se kommer att auktionera ut prylar som jag ska hämta upp hos kändisarna. För jag menar, det är okej att gilla prylar, men då måste man också ibland göra sig av med lite prylar. Kom igen, nu börjar vi! En liten fågel har viskat i mitt öra att Hanna Graf har ett helt rum fullt med gamla prylar. Att det har gått så långt att hennes man Peter har bett henne söka hjälp. Det passar mig precis. Nu åker vi dit och kollar om det är sant. Ja, nu är vi hemma hos Hanna Graf. Vi är lite sena för vi åkte lite fel. Vi får se om hon är en super... samlare! Här går man in då. Hallå! Ja, då har vi 5 minuter på oss då. Är det bra? Det är bra. Hej gumman. Hon är sjuk. Hej hon. Kan inte hon följa med? Jo. Vad ska ni göra då? Jag har bokat sig jättemycket hotell ute i Rönninge. Så en liten familjeherrgård och så är det jazzmusik och buffé ikväll. Ska vi borde ha mysa? Och du skulle ha haft kärlekshelg. Jag skulle ha haft barnvakt ikväll, men nu får hon följa med. Snart kommer Peter. Ska inte vi åka snart? Kanske jag är vi... så dålig på att hålla hemligheter. Jag skulle överraska honom med det här. Ja. Så gick upp och körde jag en överraskning. Jaha. Ja, men du måste vara klar klockan 2 för att ska vi åka. Vill du veta vart? Ja, men din överraskning. Men vill du inte veta, ska jag inte säga. Men han är på hjärtat då? Ja. Det här är en sån här återvinningsbara påse, tror inte det? Mm, vad fint, men det är, jag kan ju visa sen alla mina fina små återvinningsstationer här i huset. Ja, du har det? Man kan säga att du är en ganska bra sån här återvinnare. Ja, men det är absolut. Mm. Jag är ju kanske lite mer att jag kastar in ingenting. Jag samlar ju på allt. Aha. Jag är ju en riktig samlare. Okej. Okay. Vad samlar du på då? Allt. Allt? Mm. Och så har jag separationsångest. Allt från ett streck på ett papper, liksom livs första streck, till typ första blöjan. Allt. Nej, inte första blöjan, men lite grann. Men... Här är den första bajsblöjan. Första bajset. Nej, men jag ser navelsträngen, har jag en liten bok. Nej, har du det? Nej, men jag har sparat på extremt mycket. Peter blir tokig på mig. Det är jättejobbigt, jag kommer dö som i min egen skit. Så jag travade saker längs väggarna. Men... är det Limmi som kommer? Ja, nu kommer Limmi och Mia. Gå och hälsa på dem. Brukar du åka till återvinningsstationen, Peter? Ja, hörda. Allt perfekt. Nej, men det gör vi väl. Återvinningsstationen är ju vårt häng. Det är där ni brukar hångla. Det brukar bli hångla. Speciellt bra matavfallet. Ja, precis. Men ni får ge er bästa familjetips för att liksom värna lite om miljön och... köra så lite bil som möjligt. Barnen cyklar till skolan, jag cyklar till förskolan och lämnar. Tja! Prova lite olika. Har ni något ni vill skänka? Jag har lite leksaker där uppe. Ja, killar. Ja. De är lite som mig, de är också sådär. Ska du göra den där? Det är bara dig, mamma. Det gör väl ingenting. Mm. Men du har aldrig funderat på att söka hjälp? Jo, det behöver jag kanske göra. Peter tycker jag ska göra det. Har du gjort någon sån här riktigt hemsk grej som du skäms över? Att du bara kastat en gammal diskmaskin i sjön eller sådär? Det var en gång när vi var på Gotland. Aha. För massa år sedan. Mi var nyfödd. William fortfarande blöja. Och så min tjejkompis dotter som också hade blöja. Så vi bodde i en liten stuga och vi hade hur mycket blöja som helst. Jag tror att de hämtade soporna en gång i jättesällan i alla fall. Och vi hade ju hyrt ett hus där. Vi visste väl ingenting. Vi måste ju kasta blöjorna. Så då min exman tog de här svarta sopsäckarna fulla blöjor som vi hade, som åkte till någon ställe och kastade dem till någon sopstation. Ja, varpå jag fått samtal av en fruktansvärt arg man som ska stämma mig. Då har de hittat de här påsarna fulla med skitblöjor liksom under hur lång tid som helst, ska tänka dig själv. Ja, en hel sommar typ. Och skurit upp dem som liksom liksa, snittat upp dem och blöjor överallt och hittat i någon av de här påsarna en liten lapp där jag hade skrivit telefonnummer till en barnvakt vi hade en kväll. Nej. Och den lilla lappen med ett nummer hade de hittat och ringt då.
Så då fick vi åka dit, samla upp alla bilen som låg, samla allting och göra rätt för oss helt enkelt. Men det här är värsta skopet. Det är ett blöjskop. Jag tänker att de hade, istället för bara okej, men idioter, vi kastar det här. Då har de så gått igenom varenda sopsäck och hittat den här lilla lappen med telefonnumret. Bland det är helt otroligt. Ja, det var ju faktiskt jag som lämnade, så jag fick skylla upp min ex-man. Det var han som lämnade dem. Men kom vi fram till dina tre bästa återvinningstips nu? Tre bästa tipsen är ju såklart att källsortera med soporna. Inte trycka ner allt i samma skit. Men gör du det då? Ja. Ja, men jag... Ja, nu får du visa. Men jag tycker ibland... Kolla vad som händer nu. Kolla! Nej men gud. Men akta för att rören läcker också. Det luktar skit här under. Känner men du? Vilket jävla fuskbygge alltså. Ser du? Luktar där inne. Han brukar annars stå framme. Men, ja. Nu gömde jag den för att jag tänkte att det var ju fint besök. Jaha. Men alltså det här. Gud vad det luktar. Ja, förlåt. Men vad är det som luktar? Ja men det är för att rören fuskbygge. Men det är väldigt liten påse för er fem. Vidrigt. Ja men man får bara såna små. Jaha. Det här är typ en timme. En middag när man har liksom. Ja. Skalat lök och fixat. Ah. Sen här så har jag då all min papper och tidningar. Och, men här, grejen var att när ni skulle komma så kastade jag in allting här. Aha, okej. Okay. Ja, du körde det med knepet. Mm, det gör jag ofta. Jag tycker att det känns som att du skulle kunna skänka lite mer. Nej men alltså, vi tar ju tacksamt emot allting. Och där kan vi lägga till i samlingen. Fisher Price, det är ju allt uppskattat. Ah, men den har inga leksaker i, vi får... Den här är ju bra till, kolla. Ja, ah, jättebra, jättebra. Bygger man ihop den här på något vis här. Där man. En gammal Tommy. Den är inte gammal, den är helt oanvänd. Ja, förlåt. Ja, men alltså, den var jättefin. Hur ser den det? Ja, det här är faktiskt helt oanvänt. Helt oanvänt. Mm. Det där är nästan så att liten baby åk på sig. Det här ligger i plast. Den. Och vad är nya trendfärgen för hösten? Röd. Röd. Ja. Mm. Det är helt oanvänd. Bara... Med lite tuggleksaker i. Så den och sen ett nästan till oanvända skridskor. Ja, men det är Fisher Price då, här. Nu känner jag att jag blir lite sugen på det. Men vi kom fram till bara dina tre bästa återvinningstips nu. Att man istället för att man ska kasta det som barnen tröttnar på eller så kan man ha en liten loppis. Känner jag tycker att alltså Lotte brukar ha det här att byta leksaksbordet när barn får ta med sig och byta. Och det kan man även ha som tjej, man kan byta kläder ikväll. Ja, men tala med sig lite kläder och så. Men jag har hört några rykten om att det ligger massa kläder där uppe. Mm. Det här har du rensat eller vadå? Det här är skräp och allt möjligt. Ja. Jag bara, vad är det här då? Det är nejk på gatan. Nej, den där köpte jag faktiskt 100 kronor på H&M. Jag tänkte så här, den här måste jag köpa 100 spänn. Jag kanske ska gå på en maskerad där man ska vara frustrerad. Fast den var ganska fin. Nej, jag menar till 100 spänn för den där. Ja, men den här, sen, den kan vi väl låta ut då? Får vi det? Ja. Ja, men det här blir bra. Vi ska... Nej, men du måste bara se mitt förråd, för se får du inte filma. Vi har så förklarat att jag sparar på saker. Ann! Ja? Jösses, nu trampar jag sönder någonting. Nu ska jag visa mitt finaste minne här. Här ser det trevligt ut. Här skulle jag kunna gå loss. Här skulle jag kunna köpa mig ett par flaskor vin till dig. Och sen skulle vi kunna sitta här en hel kväll, en hel vecka. Ha klädbyta dag. Men den måste du verkligen behålla. Visst måste det. För att du vet, om inte du behåller den där, då kommer något ont hända dig. Visst kommer det? Ja, det är så det är. Här samlar jag på gamla gosedjur. Kolla, här är ändå den bra. Den här känns också viktig. Men gud, det där är... men gud vad tung. Men ärligt talat. Köpte du den som en speciell gosedjur? Nej, men det här gosedjur. Är kanske exempelvis då ett som någon, William kanske fick den här nallen när han döptes. Ja. Och... Han kommer ha den på sitt bröllop till sina barn. Sen har jag... Du vet, jag blir nästan så illamående. Att jag måste nästan gå på typ stressbajsa. Av här? Ja, jag blir så lycklig. Jag vill bara säga, jag förstår hur du känner. Jag känner när jag brukar ta ungefär en gång i halvåret och sortera ut det här. Och då kan jag sitta timmar och bara titta på alla gamla saker. Och så stoppar ner allt och låter mig igen. Men sen brukar jag ha lite mer ordning. Så jag vet, det rasar snabbt. Killar, kan ni hjälpa mig att bära ut det här? Ska du ta den här då? Oh shit, vi måste ha trumsetet också. Bra jobbat. Ah! Nej, där är skridskon. Hej, men... Tack för jackan. Varsågod. Ha det så härligt på kärleksmästern. Hej då. Vi hörs då. Eller? Nu åker jag väl in i något, Babri.
Hej då!